Ja, vad händer med Svenska Akademin nu? Är det Ett nytt kapitel som inleds efter domen som följer i hovrätten där Jean-Claude bara dömdes för en utan för två våldtäkter till två och ett halvt års fängelse. Björn Wiman, kulturchef på Dagens Nyheter. Det började ju egentligen i Dagens Nyheter med de här 18 kvinnorna, några med ansiktena, några mm. utan som vittnade om vad, vad de hade varit utsatta för, för den så kallade kulturprofilen. Hade du trott att det skulle sluta så här? Nej, det hade jag inte och det hade väl ingen gjort egentligen. Det är ju viktigt som du säger att återvända till rötterna för mm. vad det här egentligen handlar om. Lite grann har det nu tagit fallet av, av en rättsprocess och dessförinnan varit ett slags medial och mm. kalabalik kring mm. Svenska Akademin. Men det är just därför viktigt då att återvända till vad saken egentligen handlade om från början, nämligen 18 kvinnor som vittnade om sexuella trakasserier mm. och övergrepp i Dagens Nyheter i ett reportage då av eh, vår porter Matilda Gustafsson som ju fick eh, Stora journalistpriset för det här också, precis mm. för några veckor sedan. Vad händer nu då, tror du, med Akademin efter domen? För att det har ju varit så också att eh, han har vänner. Du har själv skrivit om Hora Sängdahl som kloddar nå och våra Sängdahl har varit nära vänner. Och våra Sängdahl har ju gått ut och försvarat honom i utländsk media för inte så länge sedan. Nej men alltså den här domen, man frågar sig ju då vad betyder den här hovrättsdomen för Svenska Akademin? Vad får den för konsekvenser? Och jag tror ju att den... En del säger att det har inte har så stora praktiska konsekvenser. därför att Han var i princip redan dömd i tingsrätten och så. Och Svenska akademins kris den är redan så djup så den kan egentligen inte bli djupare. Men jag tror att det här ändå är besvärande för Svenska akademin av två skäl. Dels för att man tidigare har kunnat säga att men Svenska akademin har ingenting med det här brottet att göra. Det är inte någon av ledamöterna i Svenska akademin som har begått de här gärningarna, och det är sant. Men nu har faktiskt en ledamot av Svenska akademin, nämligen Katarina Frostensson, varit med i den här rättsprocessen. Hon har, som Elisabeth Massifritz berättat om här tidigare, hon har varit med och vittnat i hovrätten till den här mannens fördel. Och det gör ju att det knyts ett direkt band mellan Svenska akademin och den här rättsprocessen. Så att där, där sitter man liksom nu ihop med den här mm. våldtäktsdömde mannen. Det är det ena. Och det andra är som det som du säger då- att Svenska Akademiens mest namnkunnige ledamot idag- Horace Engdahl, han är ju god vän med den här mannen. och Han har efter tingsrättens dom gått ut i en intervju i en brittisk tidskrift och talat om att han tycker det är, det är farligt. ett farligt samhällsklimat där man kan dömas för våldtäkt utan substantiella bevis. Han har jämfört de här 18 kvinnornas berättelser med falska anklagelser om incest mot Marie-Antoinette under franska revolutionen och i praktiken alltså underkänt hela det svenska rättsväsendet och deras arbete. Men det är ju ingen grund för att sparka ut Horace Engdahl ah, från den här Nej, det kan, det kan man inte göra. För det är ju en del som har velat att ja, han ska lämna. Jo, för att då skulle det bli annorlunda. där. Ja, men jag, jag tror att det vore, vore väldigt bra om Horace Engdahl lämnade Svenska Akademien. Därför att jag tror att även om man inte kan, så att säga, som du säger, sparka ut honom så är hans närvaro där ett stort hinder för att akademin ska kunna återvinna en del börja återvinna en del av det förtroende som, som man har tappat i och med den här affären. Och igår, igår kväll så gick ju Svenska Akademin ständiga sekreterare Anders Olsson mm. ut med ett uttalande. och ja, Man, man så att säga erkände den här domens betydelse man tog avstånd från de här gärningarna samtidigt som man påpekat- att de inte hade någon koppling till akademin. Men man välkomnade rättsprocessen. Mm, vi har fullt förtroende för det svenska rättsväsendet. Mm. Mm. Och det där är bra. Det är jättebra att Svenska Akademin mm. säger så. Det är jättebra att man visar den viljan nu. Det här ligger ganska långt ifrån hur man agerade då i våras- när man aktivt försökte sopa hela den här rättsprocessen under mattan. Mm. Så det är bra att man gör det här. Men problemet för Svenska Akademin är att- Anders Olssons ord här. De ekar ganska ihåligt när det samtidigt finns en ledande representant i akademin som, som går ut och underkänner den här domen, underkänner rättsprocessen, rättssystemets hantering av det här fallet. Och det finns en annan ledamot kvar i akademin fortfarande. Som nu talar stått... du om Hårasängel. Ja, det var Sängde, ja och, och den andra är Katarina Fosse som till och med har stått i hovrätten och vittnat mm. till den här mannen. Och det är två fördel. processer kvar. Det ena som utreds är ju om Katarina Frostenson har läckt Nobelprisvinnare till sin man som ibland omnämns som den, 9, eller den 19, 19. Eh, akademiledamoten. Och Det andra är att man ska titta igenom eller ekonomin. Just det, det. det pågår del. ju en utredning hos Ekobrottsmyndigheten mm. också nu, som vars resultat presenteras, ska presenteras nu i december. Mm. så jag har förstått- mm kring eventuell ekonomisk brottslighet då på den här kulturföreningen Forum som Katarina Frostenson mm. och Jean-Claude äger tillsammans. Och Det där kan ju ytterligare spä på den här problemen inom Svenska akademin. Akademin har ju förklarat då i en slags resolution då att man uppmanar Katarina Frostenson att lämna svenska Akademien. Det tror jag är nödvändigt. att hon gör, men- eh, Problemen är inte lösta i och med att hon lämnar Svenska Akademien. Man borde anta menar jag då, en, en liknande resolution där man också uppmanar Horace Engdahl att lämna Svenska Akademien. Eh, framtiden då för ett Nobelpris, till exempel? Nästa år? Vad tror du om det? Ja, Nu har man ju tagit ett steg vidare. För några veckor sedan så kom ju en nyhet om att den så kallade Nobelkommittén som ju är en, liksom, en underavdelning mm. inom Akademien där man förbereder och arbetar med att ta fram kandidater till Nobelpriset i litteratur, den har nu utökats med fem externa namn, alltså personer som står utanför ekonomi. Som ännu inte är godkända av Nobelkommittén? Nej, det är, de är inte godkända kanske av Nobelstiftelsen men den här lösningen är i praktiken så att det har varit ett krav från Nobelstiftelsen mm. som alltså är den här paraplyorganisationen. Så det, Jag tror ju att det här kommer, att, det kommer att resultera till att det blir ett Nobelpris i litteratur nästa år. Men kommer det ha samma status och glans? tänker jag. Vad tror du har hänt internationellt med det här priset? Ja, och Det här priset är ju skadat för lång tid framöver. Mm. Och, och Inte minst, eftersom att jag åter, återvänder till det här med viss tjatighet va? inte minst därför att akademins problem är inte löst. är lösta mm. i grunden. Och det kommer att fortsättningsvis, även fortsättningsvis vara möjligt att ifrågasätta den här priskommitténs sammansättning. Därför kommer det finnas fortfarande ledamöter som är djupt komprometterade i, i det här rättsfallet och i den här skandalen. Och det kommer att kunna upplevas av de författare som då utses till Nobelpristagare som ett slags försök att snarare rädda akademins anseende och renommé än att motta världens mest prestigefyllda litteraturpris. Och nu är det dags för Nobelhögtidligheterna snart ja, igen. Ja. Och det är klart att en av dem man mest har sett fram emot alltid när det gäller de berömda talen som hålls för middagarna och så är ju ofta nobelpristagaren som ljuset är starkast på. I litteratur, I litteratur ja. I litteratur, ja, ja. Alltså den där tillställningen brukar ju bli ganska andefattig för att mm. vara helt uppriktig utan en nobelpristagare mm. i litteratur. Och... Så att det kommer ju vara, märkas väldigt mycket i frånvaron av det. Här ja, just också. Därför så tror jag Nobelstiftelsen, som är värd för det här arrangemanget, de är väldigt angelägna om att litteraturpriset ska återkomma mm. nästa år. Och Det tror jag som sagt att det kommer att göra, mm. även om det kommer att vara besvärande att då det finns led kompromitterade ledamöter som sitter kvar och, och delar ut priset. Finns det mer kvar att gräva i, journalistiskt? Ja, alltså det här är ju man, avslutningsvis, om man generaliserar det här, det är klart att det är en framgång att en person blir lagförd och dömd för en våldtäkt. Det är klart att det är en framgång att en våldtagen kvinna får upprättelse på det här sättet. Mm. Men det är också ett nederlag och ett misslyckande att det har tagit så pass lång tid mm. för samhället att, att hantera den här typen av anklagelser. Och om det nu är flera andra som också skulle behövt upprättelse ja. i den här processen ja. av de som bland annat var med i reportaget, så är det ju en som har Vågat, kan man säga. för Det är ju det. det handlar om väldigt oh, mycket. Det, är det. men som sagt, det, det här är ju ett fall. och Det är klart att det sprider ljus på problemet, och det är positivt att, att rättvisa har skipats. i det här fallet Men samtidigt ska man inte glömma att det har tagit alldeles för lång tid, det har fått pågå alldeles för länge och det fortsätter att pågå, den här typen av, av trakasserier, övergrepp och rena mm. våldtäkter, utan att det kommer till rättssystemets kännedom. Har du förtroende för Svenska Akademin- det finns ju fler ledamöter där. än de vi har pratat om. Nej, som sagt, Det finns de som försöker på ett konstruktivt sätt att se till att mm. den här institutionen överlever. Och Det tycker jag de ska ha heder och ära att de försöker. Mm. Men jag tror ju, som jag har sagt tidigare, jag tror att det är ganska utsiktslöst. Jag tror att hela institutionen borde göras om i grunden. Mm. Ja, eh, Vi följer det här. Det är flera kapitel kvar, låter det som. Mm. Tack för att du kom, Björn Wiman, kulturchef på Dagens Nyheter som ju var... Den tidningen som satte igång hela den här processen kan man säga som ledde till fällande dom i hovrätten igår.